Så nu ser han själv att det är Måns. Han bedriver falsk skattverksamhet i mitt torn. Ja, så pass. Ja, men vi behöver ju bevis. Va? Bevis? Ja, bevis. Ja, det har jag. Men då får han svära vid sin polisheder att aldrig andas ett enda ord till någon. Gör han det? Nej, självfallet. Ja, vi tittar. Kom med mig. Så, ta. Titta på er allihop. Undra, vad de är som helst. Ja. Va? Så. Det var som böbelen. Ja, den här ser ju äkta ut. Ja, just det. 50 steg upp bredvid. Den behåller jag. Ja, tills jag vet vad jag ska göra med den. Ja. Hade jag varit yngre, då hade jag hämtat skatten själv. Ja, så. Men jag är för gammal för sånt. Så jag ska faktiskt ta och ge bort den till någon som behöver den bättre. Så ja. Ja, nåväl. Bevis finns. Då finns det bara en sak att göra. Ja, just det. Stoppa Måns. Ja, stoppa Måns. Nej, Pelle, välkommen. Tack. Känns det nu då? Är du lite skrajsa? Jag? Nej då. Fast det är väldigt mörkt där inne. Är det? Det gör väl inget för en modig katt som du. Varsågod. Lycka till. Hur ska gå det här då? Det är ingenting. Jo, jag ska gå på skattjakt. Ja, alltså, jaha. Ja, men då stämmer det. Här bedrivs falsk skatteverksamhet. Ja, visst är det. Måns har lurat oss. Nej, inte falsk. Se, jag har en karta här. Just precis. Falsk. Ja, men vad har du fått den här ifrån då? Från Måns. Från mig? Nej, konstapeln. Jag begriper inte vad han pratar om. Utan susning. Ja, då får jag lov att gå in och se efter vad som finns här inne. Går inte gå in nu? Varför inte det då? Därför att det inte går. Därför att det är översvämning här inne. Översvämning? Ja, just det. Och så är det orkan. Flera stycken. 5-11 närmare bestämt. Orkaner. Så tätt, tyvärr. Det går inte. Flytta på dig. Jag ska in här. Ja, men okej. Jag ska bara kontrollera en sak först. Vänta här. Vill du bara gå fram? Så. Backa vi upp lite. Kom fram, säger jag. Hör ni dåligt, eller? Det finns inget spö. Jo! Nej, akta, Pelle! Det är bara Måns. Det är faktiskt Måns. Alltså, det är... Måns? Bara Måns. De där skulle inte tävla! Åh, inte du, Måns! Vad klarar du på? Nu är det lika så gott att du erkänner. Vadå? Vad skulle jag erkänna? Inte troligt på vad han säger. Nej,
Den där, han har inte ens någon svans. Ja, nu är det så att vi råkar ha bevis för att här bedrivs falsk skatteverksamhet. Vad då för bevis? Det kan jag inte säga, tyvärr. Jag har tystnadsplikt. Ja, men nu är det så att det föreligger dokument av ett mer äkta slag hos... mer kan jag inte säga. Vad då för äkta dokument? Ja, hur som helst. Mer säger jag inte. Som sagt. Jo, det har bevisats att du lurat hedliga medborgare på stora summor. Strömming, skulle jag? Ja, ni ska få era gamla strömmingar. Jaså? Flytta på er. Stopp i lagens namn. Det var något lurt med tanten, det var det. Slå vad om att hon sitter och tjuvhåller på en äkta karta. Och det betyder att det finns en äkta skatt. Det finns ingen skatt. Det har du ju själv sagt. Ja, för 100 miljoner till sin... Men tänk, småskalle, jag säger att det finns en skatt. Va? Alltså, förut så fanns det ingen skatt. Nej. Ja. Eller det kanske det fanns, men ja. Vi visste inte att den fanns. Så därför så fanns den inte. Förstår ni? Nej. Så vanligt då. Ja. Men strunt samma. Om det finns en skatt så ska jag hitta den. Upp och hoppa nu, säger det. Vi ska hitta gummans karta innan Pelle Svanslös gör det. Och så då kom gammel Maja med Tosse Batong och alla de andra katterna påskrämd. Och så anklagade de Måns för falsk skattverksamhet. Så Måns hade bara bluffat. Det fanns aldrig någon skatt. Jag måste hitta på någonting annat. Men det fungerar ju inte. Men något måste fungera. Jag längtar ihjäl mig efter Maja. Ja, hon längtar säkert efter dig med. Det tror inte jag. Hon har det säkert så hemtrevligt hos sin mamma. Ja, det är väl eran glugg också. Maja tycker nog inte det. Och om man kunde trolla, då skulle jag trolla så att det blev precis som Maja ville ha det i våran glugg. Ja, men där har du det. Man kan inte trolla, Trisse. Nej, inte på riktigt. Men nästan. Du tar dit experthjälp. Någon som kan fixa till gluggen åt dig. Vem då? Ett inredningsproffs. Ja, du vet, en sån som fina katter tar hjälp av när de vill ha det tjusigt hemma. Ja, det kunde jag göra. Maja behöver inte ens få veta. Att det inte var jag alltså som gjorde det hemtrevligt i gluggen. Om vi kunde få det hemtrevligt så att Maja och jag och... Tack, Trisse! Inte ett ord. Ja, jag ser rymd. Och jag ser fria ytor. Jag ser ingenting. Minimalism! Men där har vi svaret. Bort med alla prylar. Ja, det är det absolut senaste inom inredning. Men nej. Ingen katt med känsla för stil har ju prylar hemma längre. Mm. Men lita på mig, raring. Alltså det här kommer att bli absolutely fabulous. Nej, den får du inte slänga. Nej, men snälla söta, det är ju omodernt. Jag vill behålla det, det är en minnesak. Ja. Lägg den någonstans då. Bara det inte syns.